Hej, hej! Vi ska arbeta mer med tema boende. Vi ska arbeta med vardagsrummet. 1. Vardagsrum. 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 Det här är en soffa. En soffa. En soffa. Många soffor. En soffa. Många soffor. Det här är ett soffbord. Det är ett bord som står framför soffan. 1. Soffbord. Ett soffbord. Många soffbord. Många soffbord. Det här är en stol. En stol. En stol. Många stolar. Många stolar. Det här är en fåtölj. En fåtölj. En fåtölj. Många fåtöljer. Många fåtöljer. En fåtölj. Många fåtöljer. Det här är en TV. En TV. Det här är en stereo. En stereo. En stereo. Vad är det? Vad är det? Det är en TV. Det är en TV. Vad är det? Det är en soffa. Det är en soffa. Vad är det? Det är ett soffbord. Det är ett soffbord. 1. Vardagsrum. Ett vardagsrum. Vad gör de i vardagsrummet? Vad gör de i vardagsrummet? De tittar på TV i vardagsrummet. De tittar på TV i vardagsrummet.
tittar på TV. Vad gör de? Vad gör det i vardagsrummet? Vad gör de i vardagsrummet? De dricker öl framför TV:n. De dricker öl framför TV:n. De dricker öl framför TV:n. Framför. Vad gör det i vardagsrummet? Vad gör de i vardagsrummet? De äter godis framför TV:n. De äter godis framför TV:n. Godis. Det här är godis. De äter godis framför TV:n. Ett vardagsrum. Vad gör det? Vad gör de? De leker i vardagsrummet. De leker i vardagsrummet. De leker. Vad gör han? Vad gör han? Han lyssnar på musik i vardagsrummet. Han lyssnar på musik i vardagsrummet. Lyssnar på musik. Det här är Svante. Det här är Lena. Han heter Svante. Hon heter Lena. Svante frågar. Lena, ska vi titta på TV? Lena, ska vi titta på TV? Lena svarar. Lena svarar. Vad visar det på TV ikväll? Vad visar de på TV ikväll? Svante svarar. Svante. Det går en kärleksfilm klockan 7. Det går en kärleksfilm klockan 7. Då säger Lena. Det låter bra. Vill du äta popcorn till filmen? Det låter bra. Vill du äta popcorn till filmen? Popcorn. Svante svarar. Ja, tack. Det blir gott. Ja, tack. Det blir gott. Vi läser en gång till. Svante, det är mannen här, han frågar. Lena, ska vi titta på TV?
TV. Lena frågar: vad visar de på TV ikväll? Svante svarar: det går en kärleksfilm 7. Lena säger då: det låter bra. Vill du äta popcorn till filmen? Svante svarar: ja tack, det blir gott. Det Lena och Svante pratar med varandra. Lena frågar: kan du hjälpa mig att ta bort mattan? Jag vill dammsuga golvet. Jag vill dammsuga med dammsugaren. Lena frågar: kan du hjälpa mig att ta bort mattan? Jag vill dammsuga golvet. Svante svarar: ja visst, ja visst. Ska vi göra det nu? Ska vi göra det nu? Lena svarar: ja, det blir bra. Ja, det blir bra. Då frågar Svante: ska vi putsa fönstren också? Ska vi putsa fönstren också? Putsa fönster. Lena svarar: ja, gärna. Om du har tid. Om du har tid. Om du hinner, om du kan nu, om du inte ska göra något annat, gör gärna om du har tid. Då svarar Svante: ja visst, vi börjar nu. Okej, säger Lena. Vi läser tillsammans igen. Försök gärna att läsa efter mig. Jag läser först, sedan läser du. Lena: kan du hjälpa mig att ta bort mattan? Jag vill dammsuga golvet. Svante: ja visst. Ska vi göra det nu? Lena: ja, det blir bra. Svante: ska vi putsa fönstren också? Ska vi putsa fönstren också? Lena: ja, gärna. Om du har tid. Ja, gärna. Om du har tid. Svante: ja visst. Vi börjar nu. Lena: okej. Bra.